Ja, det är enorm flyktingström nu från Ukraina. Enligt UNHCR senaste uppgifter så är det över 1 miljon människor som flyr. Och många är barn med sina föräldrar, framförallt mammor. Pappor måste stanna kvar, tillåts inte att lämna landet. Och vi ska titta lite närmare på varifrån de flyr och till vilka länder. Jag har bjudit in Åsa Widell, välkommen hit, som är generalsekreterare för UNHCR här i Sverige. Och vi har ju en karta också där man ser att de flyr i första hand naturligtvis till, vi ska titta på den här kartan, till grannländerna. Det här är uppgifter ifrån igår kväll, men nu är det en betydligt högre siffra. Ja, antalet människor som har lämnat landet har nu passerat 1 miljon. Mm. Och det är vad man tror, ungefär lika många som är på flykt i landet just nu. Men så det är ytterligare 1 miljon på flykt in i landet? Ja, men det ändras ju minut för minut. Ja. Du ska få berätta vad UNHCR, vad ni kommer göra och hur ni kommer hjälpa. Men jag tänkte vi skulle bege oss till gränsen till Polen. Det är en stad som heter Dorohusk. Och där finns rapparen, brukar vi annars se det som, artisten Sebastian Staxet, som skulle ha varit här i studion och berättat en hel del om ditt nya liv. Men nu befinner du dig i Polen. Vi ser bakom dig en massa grejer, kläder, vatten och allt möjligt. Vad gör du där? Jag såg nyheterna på tv, så började jag gråta för att jag insåg att vi stod inför en stor humanitär katastrof, och jag bestämde mig för att resa hit i samspel med några vänner. På vägen hit så märkte jag att jag hade en vän som bodde i Lublin som verkade redan i den här humanitära katastrofen som är i begynnelsen precis. Och det vi har gjort nu i morse till exempel är att vi träffade borgmästaren i Lublin, som är den största staden direkt efter gränsen. Det blir lite en transitzon. Så den här borgmästaren, han fixade stora lokaler för oss som vi ska kunna upprätta transitzoner, så vi ska kunna hämta människor härifrån, ta dem till transitzonerna, se till att de får den hjälpen de behöver och att de blir utplacerade på olika platser. Samtidigt så gör vi också en annan sak tillsammans med flera läkare i Sverige som har hittat som har samlat upp väldigt mycket läkare. Vi har samarbete med en ukrainsk läkare som håller på att samordna in i Ukraina, för att det är en extrem nöd på läkarutrustning och mediciner inne i landet. Så i Sverige har det fyllts en container, håller på att fyllas ytterligare en container som kommer gå från Skara till Polen. Vi kommer att omlasta det här, och sen har vi ett samarbete med en kille som jobbar inne på tullen här på polska sidan och med människor inne i Ukraina. Så vi kommer se till att den här hjälpplatsen kommer på söndag härifrån Polen och körs direkt in till Ukraina där hjälpen behövs. Men därifrån kommer olika läkare köra ut den till hotspot, som de kallar det, där kriget är som värst. Mm. Så vi gör vad vi kan. Men du, Sebastian, du, många som känner att de vill engagera sig, men du, vilken organisation representerar du när du står där nu? Jag representerar den organisationen som jag arbetar i, Heart of Evangelism, men det är även Pingstkyrkan här på plats, Livets Ord är här på plats, det finns många aktörer som är här och försöker hjälpa till. Sen finns det ett stort engagemang också, folk vill skicka nallar och björnar och allt möjligt. Det är inte kanske riktigt det som behövs, utan jag tror att det är viktigt att man hör också efter, för det viktigaste hjälpen nu, det är på väg in i Ukraina. Det är de som har det absolut svårast, de som fortfarande är i Ukraina, och det är väldigt många. Så det viktigaste vi måste göra är att mobilisera hjälp, rätt hjälp in i Ukraina. Och sen så måste vi förbereda oss för att vattenglaset som Polen är, det är snart fullt med. Så att jag kan säga att flyktingar kommer att komma vår väg också. Det är bra att man börjar mobilisera redan för det. I Sverige just nu. Du menar att det kommer komma till Sverige flyktingar som vi måste förbereda oss på? Ja, det kan vi nog räkna med. Sebastian, välkommen tillbaka sen när du kommer tillbaka till Sverige, så får du vara med här och prata om det som vi hade tänkt prata om tidigare. Lycka till med ditt arbete. Tack så mycket. Ja, det finns ju en stor hjälpvilja, också en stor vilja att skänka pengar. Vi har ju en insamling som pågår här också på TV4, som många andra har också. Vad gör UNHCR och vad är ert arbete just nu? UNHCR finns på plats i Ukraina och har funnits i landet i nästan 30 år.
Så man kan landet väldigt väl. Och vi har kontor och fältkontor på flera platser runt om i landet. UNHCR finns också i de intilliggande länderna som nu tar emot så många flyktingar. Och när du säger att ni finns där, vad är det för typ av hjälp ni distribuerar? Ja, i Ukraina just nu så handlar det ju om nödhjälp, akut nödhjälp. Det är en akut situation och det handlar om att försöka nå ut med det. Och då talar vi mat, vatten, läkemedel, någonstans att sova, tak över huvudet, lite tillfälligt skydd. UNHCR upprättar tillsammans med lokala myndigheter platser där flyktingar som flyr i landet kan komma och få vila lite och kanske få råd om hur de bäst och säkrast tar sig vidare. Hur mycket personal har ni inne i Ukraina sedan tidigare och nu fullt på? Just nu, alltså vi har ungefär 115 personer som arbetar i Ukraina. Men UNHCRs uppgift är ju att leda och koordinera hela arbetet för att skydda flyktingar och människor som flyr i den här situationen. Så vi samarbetar ju med andra stora internationella humanitära organisationer och framförallt skulle jag säga också viktigt att komma ihåg många lokala hjälporganisationer. Som kan naturligtvis området och känner människor. Och... Ja, men samtidigt är det också viktigt att säga att det är inte lätt att arbeta i Ukraina nu. Det är inte lätt att få nödhjälp att komma fram. UNHCR lyckas med det när man klarar för säkerheten. Det är ju viktigt att personalen måste ju också skyddas. Mm. Så UNHCR uppmanar ju till att de stridande parterna måste låta all humanitär hjälp få tillträde till de som respekteras behöver. Respekteras det av ryssarna? Det pågår ju stridigheter hela tiden. Mm. Så det är en mycket farlig situation, väldigt utmanande just nu. Och vi skulle nå ut med ännu mer. Vi och alla andra organisationer skulle nå ut med mycket mer hjälp direkt ifall det här respekterades bättre. Och men du är inte så att de senaste krigen så har det inte respekterats lika mycket som förr var det nästan heligt när man såg ambulanser till exempel med ett rött kors eller FN-loggan eller UNHCR. Men nu har man gjort väldigt många sådana övertramp. Har man inte sett det på senare tid? Det är farligt att arbeta i sådana här situationer. UNHCR är FN. Vi har möjlighet att jobba på båda sidor om stridslinjerna så att säga. Och det brukar respekteras ganska bra. Men det är utmanande och det är farligt för personalen. Idag så samlas Europas eller EUs migrationsministrar. Nu tror jag till och med de sitter där. Jag hade kontakt med Sveriges migrationsminister Anders Ygeman. Och då ska man fatta ett historiskt beslut hur många flyktingar som ska tas emot. Man ska öppna upp för så att det blir enkelt att ta sig in i de europeiska länderna. Och det här är ju någonting som ni naturligtvis följer, för då vill ni veta var behövs stöd och hjälp någonstans. Ja, precis. Det är ju EU-länderna själva som ansvarar för mottagandet. Men UNHCR finns där för att assistera och hjälpa till med allt det som de länderna ber om hjälp med. Det kan handla om att upprätta flyktingläger. Det handlar om att erbjuda de som flyr hjälp på olika sätt. Det kan handla om juridisk rådgivning. Familjeåterförening är en viktig fråga också för UNHCR. I flyktsituationer blir det väldigt kaotiskt. Det är vanligt att familjer splittras. Och nu splittras ju familjerna för att många pappor måste stanna kvar i Ukraina. Men även barn kommer ifrån sina mammor. Och hur bär man sig åt då? En väldigt viktig del då är att flyktingarna, så fort de passerar gränsen, registreras. Så att man har identiteter på alla. Och det där kan UNHCR assistera mottagarländerna med. Det är en av de saker UNHCR gör. Hittar man ofta, kan man ofta para ihop barn och deras föräldrar? Ja. Genom att man har registrerat dem? Ja. Mm. Det är ju väldigt smärtsamma scener som vi ser här nu. Och eftersom det är så nära våra egna gränser så blir människor väldigt berörda. Nu ser man att hjälpen ökar hela tiden och insamlingarna ökar. Är det en större vilja när det är så nära oss, skulle du säga, att skänka pengar än det är i ett krig i Syrien och Afghanistan? Så är det. Det märks ju tydligt. Närhetsprincipen märks tydligt.
Men vi, jag vill verkligen säga att människor är enormt generösa och engagerade även i flyktingsituationer i andra delar av världen. Men det här är helt i särklass. Vi har aldrig upplevt något liknande. Mm. Både privatpersoner och företag är så engagerade och vill hjälpa till och skänker pengar. Det strömmar in varenda minut. Mm. Och det behövs för att behoven är enorma. UNHCRs prognos om striderna fortsätter är att det kan bli så många som 4 miljoner som lämnar Ukraina och uppemot 7 miljoner som kommer befinna sig på flykt i sitt eget land. Och kanske så många som 18 miljoner som kommer vara i behov av någon typ av hjälp. Mm. Nu finns det ju, som du säger, en villighet att hjälpa. Vi såg Sebastian Staxet här som är kopplad till kyrkor som befinner sig där. Det finns människor som anmäler sig att de kan vara med i kriget. Men om man ser från ditt perspektiv, vad är bästa sättet att hjälpa? Är det pengar? Ja, faktiskt. Mm. Sen behövs det behövs material också. Och, vad betyder det, material? Ja, det kan handla om tält, det kan handla om olika saker som människor kan behöva. Någonting varmt att sova i, att sova på. Men för det måste ju också vara hyfsat stora mängder. Vi har ju företag som vill skänka material och som gör det. Men det måste vara hyfsat stora mängder för att det ska vara mening logistiskt att transportera det här. Men det pågår ju också väldigt många privata initiativ nu som är fantastiskt fint för att det behövs ju hjälp i mottagarländerna. Ja, och hem som öppnas och människor som hjälper till. Ja, det är så berörande. Och jag tänker också att kanske inte fler än alla nu, utan det är andra saker som är riktigt nödvändiga i det här läget. Ja, och det är framförallt pengar som behövs. Mm. Det här kommer kosta väldigt mycket pengar. FN och humanitära organisationer har ju gjort en appeal tillsammans, en samlad appeal där som går ut på att man kommer behöva ungefär 17 miljarder kronor de närmaste månaderna. Och det är bara de närmaste månaderna, för vi kanske kommer att bli ännu mer flyktingar. Mm. Tack så mycket för att du berättar de här viktiga sakerna, Åsa Widell.